Går det bra? Nej. Du försöker. Grej bort bara. Alltså, isen är så jävla sjuk. Ja. Åh, vilket ljus det var i isen. Sjöng i isen. Har du sjöng i isen? Stretchar du? Nej. På något sätt så måste vi komma åt den här jävla. Ny teknik. Är det elegant? Ja, väldigt snyggt. Synd att jag inte fick röra i det här benet. Snyggt.
nejligt.